Örebro International, My Dream Art från innerspåret. Ja, vi börjar med en bra värmning. Det här var bra värmning tycker jag på nummer ett, My Dream Art. Kolla vad spetsade öron, kollar och lyssnar. Och, jättefin värmning på nummer ett, My Dream Art. Och så Melby Club då, som har många förespråkare då, och det kanske stärks ännu mer efter värmningsintrycket här, för det var också bra i väldigt försiktiga farter dock, men ja, ett bra intryck på Melby Club nummer två. Bosse eller Bosse eller hur man, vad vi nu ska säga, han var pigg, han fick kolla i ordentligt. Det är ju en härlig häst att titta på, men den har inte startat sedan i slutet av november, svårbedömd, men intrycket här är ju bra, frånsett att han springer och gapar och jag vet inte om han lägger tungan över bettet så han blir lite het. Corroded, Bergans, en av tre i det här loppet. Kanske den som är möjligtvis spetsfavorit efter ett tag. Han får ju inte det av egen kraft än, så han tror jag tar ledningen. Men ett bra intryck här på Corroded. Och den här då med massa ändringar, bike och barfota runt om och så. McDragon, vi har ju sett den här många gånger. Och det här är en häst som mycket väl kan överraska. Värmningen var bra. Och så kommer Ante Lisells andra, Perfect Dynamite. Ja, den här har ju naturligtvis chans. Jag vet inte om den där extrema toppformen har så att säga sinat ut lite grann. Vi ska inte döma den efter senaste starten, för det blev omöjligt tycker jag. Så att det ska vi väl inte såga den på. Love de Villeneuve såg vi där. Springer där med bena, eller huvud mellan bena. Om trackpiraten ser ut som man brukar göra. Inga konstigheter där. Och så kommer nummer 13, Balfour. Ser ut som man gjorde uppe i Klosterskogen. Lite knölig fram i värmningen. Och då var jag inte riktigt nöjd med det. Men han levererade i loppet. Så att lika värmning som på Klosterskogen. Inte bra, men det brydde han sig inte i. Då det var senaste starten. Och så Monark Newman då, som ser ut som vanligt, lite rund om magen och kanske som Fredrik sa, behöver kanske något lopp till innan, eller han behöver säkert ett par lopp till, men tycker ändå att värmningen var bra och senaste prestationen då som fastlåst, det måste vi ta med oss. Vi tar in lite... Bra ut kommer här. Jag tycker den har ett... Bra uppsynen här och rör sig på ett fint sätt. Kövra Sofar. Nummer fyra. Får ju då Per Lennartsson upp. Och här ser vi en laddad och bra provstart av Melby Club nummer två som... Ser mycket positivt ut det där tycker jag. Ja, det gör det. RK King. Då en Videgräns häst som kommer från Seger. Lite tuffare idag. Lugn fart där. Och så trampar han igång då nummer 7, Corroded, från början. Och får se om hur han gör det taktiska, Torbjörn Jansson. Om man får överta ledningen eller inte från den här som jag tror är spetskandidaten. Om man träffar rätt från springspår nummer 6, Enzo Am här med Per Nilsson. Och i blicksnabb ut senast. Och så den här då med... Jänkavagn och allt möjligt och barfota och så. Nummer 8, McDragon. Och så såg vi nummer 9, Flores Baldwin. Gå förbi där också. Och så Love de Villeneuve då, som kommer hit. Tamara Skutnab ska köra. Och så den hedershästen då, nummer 12, On Track Piraten. Och bakom det 15, Monarch Newman. Det är väl också... Hästar som ser bra ut. Och så Peter Ingves får chansen igen på den här och eftersom han vann med den på Solvalla då för ett bra tag sedan. Och den här, vi hörde ju Ante Lisell, vi ska inte nonchalera nummer 10 Perfect Dynamite utan att det blev ett omöjligt lopp senast. Så att, vi ska nog inte såga han bara för det loppet. Nej.
Han var inte osäker på formen i alla fall, lät det som Ante Lisell. Nej, han checkas det här, Sjövra så far. Och så en trackpiraten. Ja, han är ju... Och vi hörde Rickard hade en bra tycker analys av nummer 12 och trackpiraten här. Att, han blir ju väldigt modig när han känner att han rår på dem och går med ryggar här och får bra ryggar att gå i. Så det är väl det han behöver. Sen ser jag här i bakvarv nu nummer 13 Balfour kommer förbi. Och nu ser han lite bättre ut. Han får gå i farter än vad han gjorde i värmningen. Där ser vi Balfour. Mm. Och lite stötig i långsamma tempon den där. Ja, McDraggan är intressant idag tycker jag. Han är spelad till 7 gånger just nu så det, han har många anhängare. Vem vinner det här nu? Jättebra fråga. Det är öppet spel. Ja, precis. Jag har ju spelat en rakt dubbel med Melby Club. Men däremot så intrycket där på fyra Sjövras eller Körbras så far ser väldigt fint ut. Så man kan ju faktiskt spela en tvilling där. Utgång på den nummer 4. Ja, sen så tycker jag att man kan ta med stallkamraten Kerodet där också och Enzo Am. Det är ju väldigt höga odds tillsammans om man spelar med Balfour och Monark Newman också. Så att, man får spela med dem man har råd med. Men jag kommer spela 4 mot 2, 7 och 13. Lennart, om det här var upp till bevis i Halmstad och du fick välja häst först, vem hade du kört? Ja, en snäll, fin häst. Som inte pullar eller någonting. Är det den här? Är det piraten då, kanske? Nej, jag kan säga så här. Jag har alltid gillat den här Monark Newman. Jag tycker det, den började sin karriär och var bra. Och det verkar vara en mysig häst på alla sätt och vis. Det kanske... Det blir svårt att vinna då, men hästen som sådan har jag tyckt om. Mm, han är på gång också, Monark Newman. Ja, hoppas det. Den är lite lika. Ja, vad menar du med det? Kanske ni passar bra tillsammans, du och Monark Newman. Ja, kanske gör det. Mindre än minuten i alla fall till start i V75-ans sista avdelning. Det är Örebro International, ett lopp över 3 varv. Vinnaren belönas med 400 000 kronor. Spännande blir det. Voltstarter som gäller i Örebro International och 14 hästar kommer till start. Klart för start. Lopp 11, V75s sjunde avdelning. Dagens dubbels andra, V5 femte och V3s andra avdelning. Det är Örebro International Stay-lopp. Klart. Ett. Två. Kör. Från start 3 Bosse. Galopp 4 Sjövra så far. Här kommer 7 Corroded. Galopp även för 2 Melby Club.
Tredje, 6 Ensoam. 7 Corroded. 3 Bosse, sedan 6 Ensoam. 1 My Dream Art. Diskvalificerat ekipage nummer 4. Kövra So Far, Per Lennartsson. Med några längder ner till invändig G5. RK King på innen även 8 Magdragen. Nu svänger upp till de första 5. Med 7 Corroded i ledningen. Kilometertiden är 1:15. Då provar 3 Bosse för ledningen. 7 Corroded tar emot utvändig 3 Bosse. Tredje 6 Ensoam. Fortsatt några längder ner till 1 My Dream Art som är 4:e. 30-talet meter ner till invändige 5 RK King. Ytterligare några längder ner till invändige 8 McDragon. Där finns i andra spår 9 Floris Baldwin. 10 Perfect Dynamite. Därefter 13 Balfour. 12 om Trackpiraten. Vi kommer upp till 1000 meter. Kilometertiden 14,1. Örebro International med 2 varv till mål i ledningen. 7 Corroded. Tittar vi en bit ner, 5 i andra spår, 15 Monarch Newman med där på innan även 11 Love Devilneuve. 7 Corroded för 6 Ensoam, sedan 1 My Dream Art, 3 Bosse. Invändigt 5 RK King, först i andra spår, 9 Floris Baldwin. Med i ryggen 10 Perfect Dynamite, 3 ytter 13 Balfour, 4 ytter 12 on Trackpiraten. Där finns på innen 8 McDragon, 11 Love Devilneuve längst bak, 15 Monarch Newman. Så är ställningarna när ekipagen har 1400 meter till mål, halvlängd till god och förledande 7 Corroded som har 1 My Dream Art på utsidan i ledarryggen, 6 Ensoam. Utvändigt som 2 då, 9 Floris Baldwin. Upp till 2000 meter, där vi har en kilometertid på 14,7. Ekipagen ber sig nu ut på slutrundan. Först i tredje, 10 Perfect Dynamite. Där bakom 13 Balfour, 12 om Trackpiraten. Bakom om Trackpiraten 15 Monarch Newman. Väl samlat fält, mindre än 900 meter till mål. Där ledande 7 Corroded har 1 My Dream Art på utsidan. I ledaryggen 6 Ensoam, där i andra spår 9 Floris Baldwin. I tredje 10 Perfect Dynamite. En bit ner 13 Balfour, 12 om Trackpiraten Monarch Newman. Så är ställningarna här med 600 meter till mål. 1 My Dream Art med ett övertag på invändige 7 Corroded. 1 My Dream Art tar över mellan hästar 6 Ensoam. Vi har en bit ute i banan 10 Perfect Dynamite. 6 Ensoam med övertag på 1 My Dream Art. 6 Ensoam med en liten lucka till de övriga 12 om Trackpiraten provade vida spår. Där finns även 8 McDragon. Nu är de här i utgången av svängen vid upploppets början. Invändigt med nummer 6 Ensoam. 12 om Trackpiraten längre ut i banan. Här kommer McDragon med bästa farten. McDragon före om Trackpiraten Jeppson. McDragon! McDragon vinner Örebro International V75-7. Vilket lopp! Ja, vilket lopp! Ja. Vad var det, Lennart? Vad var det du sa, Lennart, innan? McDragon, han har sina anhängare och de är nog jätteglada nu. Alla de här förändringarna i balans och körningen som blev bäddade ju för att det skulle kunna... Ja, det var märkligt. Det hände allt ifrån början med Ensoam som missade starten helt och sen... Fick ju Kim Eriksson för sig att han trodde att han skulle få överta ledningen. Valde ju inte att gå ner i rygg på Corroded utan trycker på ordentligt på första långsidan. Och det blev ju helt galet för den. Och Perfect Dynamite och de här som gick då 11-1200 meter kvar här, trodde man ju skulle kunna... Ja, att de skulle ta de första där. Men McDragon hade ju smitit ut från sitt innespår. Och, ja, det gjorde Jeppson. Hittade vägarna väl. Ja, det var On Track Piraten såg ut som att han skulle vinna det här. Mm.
Ja, han kom ju liksom, och då hade han märkt dragen ryggen. Och jag såg också att Ensoam, han satt och letade luckan där det blev trötta ryggar, ja, och kom ut på ett väldigt bra sätt. Men kanske lite det väl tidigt. Ändå. Ja, absolut. Om vi tittar här på starten så tappar han ju 3-4 längder på och sen kör han till ändå och sen löser det sig tack vare att det blir många galopper. Och sen då Kim Eriksson, jag vet inte, han trodde väl att han skulle få överta ledningen, för han går ut direkt här i andra spår. Men då Ensoam backar ner i invändigt där och kommer upp i rygg på ledaren. Och Kims val blev ju förödande för hans del. Sen fick han ju backa ner i fjärde invändigt, tror jag det var det var. Och så var den dagen förstörd. Och sen ser vi McDragan då, som sitter som en, två, tre, fyra, femma på innespår. Långt bak och har ju Ulf Olsson utvändigt om sig med nummer 9, Flores Baldwin. Och där blir han ju sittandes ganska länge innan han kan leta sig ut då här ungefär. Varvet kvar var det väl i andra spår. Karodi blir utmanad ett par gånger alltså, så att han fick ju aldrig sitta i fred och blev ju trött till slut. Ja, nej, det var många som blev trötta här. Och det brukade bli de här lopperna, men den här hade spart krutet bäst. Både framförallt kusk och häst. Tittade efter en sån som Monarch Newman. Vart försvann han? Ja, han var ju med i rygg där på Piraten och de här. Det var ju så att Balfour gick ju först då. Och då gick ju även Perfect Dynamite ut och sen låg de ju tredje spår alla de där bakom. Och det gjorde ju då att den här nummer 8 McDragan kunde leta sig ut från ett innespår. Fältet splittrades ju upp och hittade rätt vägar, gjorde Jeppson verkligen. Morgan Wilhelmsson är mannen bakom McDragan. Carl-Johan Jeppson körde McDragan till seger i Örebro International och han säger så här efter den segern. Carl-Johan, du låg väldigt lågt inför loppet. Utveckla. Ja, men det var det tuffaste motståndarna mött och så där, så att det krävdes klaff att vi skulle vinna och det fick vi i loppet, så att det var kul. Men du, det är en rätt hygglig skalp ändå att slå av on-track-piraten på en slutspurt. Ja, det är det, men jag fick upp han riktigt på bättre sista sväng och på så där, så att och det hade varit lite ryckigt kört och samtidigt som jag fick köra bra många meter på innerspår och sen i andra spår och sen kom ut i rygg på den värsta konkurrenten då när Eriks häst hoppade bort sig, så att det löste perfekt. Vad sätter du in den här segern i din egna karriär? Ja, men högt får jag lov att säga. Det är den häst som jag gillar skarpt, som jag i stort sett kört varenda start från början och det är jättekul att han fick vinna ett stort lopp. Tror du att, vad kan vi förvänta oss att se den här nu i nästa start då? Ja, han står väl perfekt in i silver nu och Morgan är duktig på att matcha hästen, så att jag kan tänka mig att det blir det. Du är påtagligt nöjd, säger jag. Stort grattis. Ja, men det är jättekul. Det är, jag är stolt över hästen och att jag fick till styrningen nu. Så det var jättekul. Grattis. Tack. McDragan avrundar den här V75-dagen. Vi har fått se många fina prestationer. Många väldigt fina prestationer skulle jag själv vilja lägga till. Så att, fin dag, då blev vi körning. Ja, här ska ni få ett resultat från V75-7 där McDragan nummer 8 vann 6,64 i vinnerodds. 2,12 var Trackpiraten och 3,6 Ensoam. Segertiden 1,13,8.